polis Lars Knutsson. Ett lågtryck med center vid Gotland förskjuts sakta söderut och en högtrycksryck förstärks väster från in över mellersta Skandinavien. Utsikter till torsdag morgon. Tyska bukten, nord 59 meter i sekunden, i natt nordost, god sikt. Fiskebanken och sydutsida, nord eller nordost 5-10, något avtagande och sikten god. Skagerrak, nordost 5-10, sakta avtagande och god sikt. Kattegat, nord 4-8, ikväll efterhand nordost och något ökande, god sikt. Vänern, nord eller nordost 4-8, god sikt. Öresund och Bälten och sydvästra Östersjön, nordväst 4-8, dan vridande till nordost och något ökande, tidvis regnskurar med måttlig sikt. Södra och sydöstra Östersjön, nordväst 5-9, under dagen efterhand nordost, tidvis regn eller skurar med måttlig sikt, risk för åska. Mellersta Östersjön, norr om Gotland, ost 6-11, annars växlande cirka 5. Thank you.